Hej på er igen allihopa. Emilia Lindberg heter jag. Jag är på kanal 10 ikväll. Du tittar på kanal 10, Sveriges kristna tv-kanal. Och vi ska sjunga lite här för er. Vi har en insamlingskväll, en live-vecka. Och jag är glad att vara här som gäst idag och på torsdag. Jag vill sjunga en sång för dig nu som vi sjöng lite tidigare ikväll. Den heter O Herre Kär och är en av mina nyskrivna låtar på den nya skivan som kommer i november. Så var gärna med där hemma och vicka lite på huvudet och klampa takten så ska vi se om detta går bra. Okej. Okay. Bye.